Och den här gitarren, den ger ju faktiskt ordet taggtrådspop en helt annan innebörd. Det blir på riktigt taggtrådsmusik. Vill du spela en låt på den, John? Baby, what do you want me to do? Varsågod. Alltså kolla, det blir ju... Kolla vad snyggt det blir. Oj, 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 oj. Man blir liksom vältränad automatiskt. Eller förlåt. Ja, jo, men det blir ju så. Håll i er nu, för det här låter inte som något annat. Oj. Oj. Mediskant. Nu händer det grejer. Tänk er nu Elvis där i boxningsringen och så klipper han igång med den här låten. Det är ju som man svettar.